Hej allihopa. Jag är så trött. God morgon. Vänta. Jag pausar för jag tänkte att det där skulle kunna vara dagens intro. Istället för katten kalsong, för idag skulle vi ha något annat slags intro. Men vänta, jag har inte, jag lullar introt bara nu. Jag skulle vilja visa en sak här. Jag skulle vilja visa. Ni ser den här lilla grejen. Den är min lösenordskod. Så om ni kommer hit hem till mig så kan ni bara knacka så öppnar jag dörren med den här lilla kontrollen. Magi va? Jag kan koda. Ni får inte veta. Hög. God morgon och god eftermiddag. God morgon också. Eller god eftermiddag, jag vet inte vilket sort. Kolla här. En orange kompass. Och kompassen säger första gången jag är trött. Den första tiden jag säger här dörren, sen den här, sen den här. Så fortsätter det bara. Jag vet inte om de här är ett listermärken. Jag har tagit ut allihopa. Ja. Men det var kul att se er. Ja, det var verkligen, det var verkligen kul att se er. Så ni var att ha
Han tar det. Jeg tenkte at hvis jeg spørte oss at hvis de kunne, at jeg skulle kunne da. Jeg skylder at jeg kan skylde litt. Ha masse der sånt. Nei. De här, det är bara så pennor, man kan ju hitta sånt här. Och det här. Jag ser en serieting, dans och sånt. Mm. Jag är lite klött. Jag antar att det här kommer bli den klöttaste bion jag någonsin har haft. Mm. Och nej, jag glömde Toms kanal. Oh my god, jag är så klött med mina vänner. Och de är klött med mina vänner. Pegasus klöttattack. Nu kör vi. Men jag tänker ta en liten lur. Sova lite här, kolla. Nu ska jag sova lite. Okej, jag tycker så var här. Jag tycker så var här. Jag tycker det alltså inte en chans. Jag sover på slutet av videon. Jag är lite i huvudet idag. Vad då är det? Den är inte bort. Okej, jag fick 300 diamond. Bättre än ingen. Okej. En gång fick jag 20 diamond i Roblox. Lojan Hai. Hej Pikachu. Hej! Hej! Jag är lite deppig. Varför då, Oliver? Ja, du, för att jag är så klöt, alltså. Jag var i bad och stod på typ nästan 1 timmar. Oliver! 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 Vakna nu! Oliver, vakna! Vakna! Oj, förlåt.
Jag gick här en vanlig dag och bara strosade, kollade efter snäckor och så vidare. Jag gick runt i mina egna tankar. In här. Nu är vi inne! Vi är inne, titta! Här inne så är det nämligen en hemlig typ av affisch. Oliver, du filmar. Har du glömt det eller? Ja, nu ska jag gå in på Roblox. Ni är alla mina föräldrar som har Roblox. Jag antar att ni kan gå in på Roblox. Sen kör vi Roblox-rören här. Sen går vi in i Meep City. Sen ska vi spela Sonic. Okej? Så, vi ses på rören här idag. Ha det så jävla bra. Så ses vi nästa gång. Och hej då. Och just det. Du är med. Hej då!